Det är dags för match igen. Vad är dina tankar om matchen mot Linköping? Väldigt kul att dra igång och börja spela här igen nu efter en bra jul. Så att, vi är taggade och ser fram emot matchen ikväll. Det var en del resande i december. Hur är det att få några dagars vila så här? Jo, det är klart att det är skönt att kunna koppla av lite. När man väl är igång i matchtempot så lever man i den bubblan, så att det är skönt att kunna koppla av några dagar. Senaste matchen då, innan jul, så blev det 6-1 mot Örebro. Vad gjorde ni allra bäst i den matchen, så att säga? Jag tycker vi hade bra tålamod genom hela matchen, från start till slut egentligen. Vi litade på vårt spel och spelade i över 60 minuter, och då fick vi bra utdelning av det. Och vad behöver ni lägga extra fokus på idag mot Linköping? Kommer ut hårt från början här och var påslagna. De förra matchen mot dem sist, så de tävlar hårt och vi behöver matcha det, så att var med från start så ska det gå bra. Vem såg allra hetast ut idag på värmningen då? Vem behöver Linköping hålla lite extra öga på? Ja, Max var ju het igår där, så att jag får säga att Maxen i så fall. Lycka till. Tack.